Handla kläder. Här kommer några frågor som jag vill att du svarar på i en text. Du kan ha rubriken Handla kläder. Jag skriver en exempeltext som ni kan ta hjälp av. Handla kläder. Jag handlar kläder ungefär varannan månad. Jag kanske köper ett plagg varje gång. Jag handlar både i butiker och på internet. De affärer som jag handlar mest kläder från är Värmoda och H&M. Ibland handlar jag i en affär i Tierp som heter Monix. Jag tycker om att handla från de här affärerna eftersom de har mycket bra pris på kläder och kläder som passar mig. Jag har också mycket olika kläder att välja på. Det är roligt att köpa nya kläder. Det känns bra att få förnya sig lite ibland och känna sig fräsch. Nu vill jag att du skriver en text. Ta hjälp av de här frågorna. Hur ofta handlar du kläder? I vilka butiker brukar du handla kläder? Varför väljer du att handla dina kläder där? Tycker du att det är roligt eller tråkigt att köpa kläder? Varför tycker du så? Du skickar din text i ett mejl till mig under dagen. Lycka till!